Tusen sinom tusen har jag alla tider frågat så som idag. Jag förstår mitt hjärta jublande idag. När med dig just nu jag dansar kind mot kind. Hur kändes det att sjunga den nu igen? Det var kul. Det är första gången jag sjunger den nu sedan 1974 faktiskt. Tack så mycket, Leif. Varsågod.